Hej, jag är ambassadör och ska bassa lite om Vanish-produkter. Vi ska göra ett fläcktest idag och vi kommer att fläcka ner den här vita trasan som jag redan har börjat fläcka ner med att låta den ligga över en spis så att den har blivit fula fläckar på den. Sen kommer jag lägga ut lite rött vin, lite olivolja, hallon, ketchup, lite Proviva och sen lite kaffe på den vita trasan. I Vanish-familjen finns det massa olika produkter. Vi har Vanish Power Gel. Vi har Vanish som är för färgade produkter. Vi har också sånt som är för hygien, till exempel lakan och handdukar och underkläder. Och sen så finns det också för vit tvätt. Det vi kommer att testa här nu, det är den här Power Gelen. Då kommer jag lägga ut lite fläckar här och jag tar lite rött vin. Det ligger här. Jag tar lite olivolja. Jag tar lite hallon här. Jag gnuggar in det i den vita grejen här. Så det ligger gotta till sig en stund. Lite ketchup. Lite Proviva juice. Och avslutningsvis en liten dutt kaffe här också då. Vi låter det här ligga och gotta till sig en stund. Och torka till lite. Ja, då tittar vi på den här då som har legat här några dagar. Den ser ju rätt ingrott ut. Vi har ketchupen och hallonen här har ju legat och torkat till ett par dagar. Nu kommer jag skölja av det här värsta, se om det går loss någonting och sen så kommer jag använda Vanish på det här sen. Så då tar jag lite sån Vanish Power Gel. Vanish Power Gel och ska jag ha på de här fläckarna och låta det vara i 10 minuter. Då har vi lite gel där på den fläcken och sen så tar vi på den här fläcken. Samtidigt som jag trycker lite på den här tuben så masserar jag in det med själva det munstycket som finns här då. Försöker få med hela de här fläckarna. Och de här gamla fläckarna från den här gamla spisen också. Här är ketchupen. Och sen så hade vi vinet här också. Hallonen, de var ju... Det ska ju sitta bättre då här. Lite kaffe här var det också. Då låter vi det här gotta till sig i 10 minuter innan vi kör det här i 40 grader sen med någon av våra produkter här. Nu har den här legat i 10 minuter så nu tar vi och viker ihop den här och ska gå iväg till tvättmaskinen och stoppa ner den tillsammans med Vanish. Den rosa mot fläckar.
Så, då lägger jag in den här äckliga lilla lappen här nu då i tvättmaskinen. Jag lägger i lite vitt tvättmedel. Jag lägger i en sån här skopa med den rosa varnischen. Känns det som lite mycket. Jag tar en halv skopa till den lilla trasan. Och jag tar ett snabbtvättsprogram på 40 grader. 68 minuter. Och så får vi se vad som har hänt med trasan efter 68 minuter. Då har det gått ett 40 minuters program här och vi ska öppna och se hur den vita trasan ser ut. Det här blir spännande. Wow! Den ser ganska helt vit ut måste jag säga. Både framsidan och baksidan. Det är någonting som är kvar lite här uppe och det är den allra äldsta fläcken som jag hade. Lite kvar där också. Men fantastiskt med hur det såg ut innan. Vi torkar den här och sen så återkommer vi och ser hur det ser ut efter den har torkat. Nu har vi tvättat den här och vi har torkat den. Så här blev trasan efter varnish-tvätten. Det mesta ser ni har gått bort. Det är något kvar här och lite färgat här. Annars är den fräsch och vit.